vår jord, den rasar samman genom mänsklighetens raseri. Men när bomber skall krevera, då är jag på väg till himmelen. Men ändå så kanske jag gråter för de alla som fick stanna kvar. Om jag hade gjort lite mera, kanske någon mer fått följa med. Jag kan se hur människoöden spelas upp inför min inre syn. Hur en mor söker efter barnen, hur en ensam kvinna gråter tyst. Jag kan se familjerna splittras, det som var familjeidyll. Det är nu ett minne bara, för att tron på Jesus inte fanns. Jag kan se hur tårarna rullar nerför kinderna på en ensam man. Han som en gång var en kristen gråter när han ser det är för sent. Jag kan se hur människors förtvivlan tar sig uttryck i självmordsförsök. Det de inte fann i livet, i döden ej heller finns att få. Men ännu finns tid att finna en frihet och själens harmoni. Men jag frågar, hur ska du hinna, du som söker allt men inte Gud? Säg mig, har du råd att förspilla den dyra tid vi har kvar? Vi vet ej dagen eller stunden får vi ses, min vän, i himmelen.